Välkomna till äktiskursen på Chalmers. Den innehåller en hemstudiedel på 2 dagar och en på platsträff på 3 dagar. I inbjudningsmailet så har du användarnamn och lösenord och via länken external pingpong kan du logga in på kursens hemsida. Logga in med ditt användarnamn och ditt lösenord som du får på via mail. Du kommer sedan bli ombedd att byta ut lösenordet och välja ett eget. För ökad säkerhet så måste ditt lösenord innehålla både bokstav, siffra och ett tecken, alternativt stor och liten bokstav. Du är sedan inne på vårt kursplattformssystem, Pingpong. Där kommer du då att ha tillgång till olika kurser och nu är det aktiviteten Äktis Chalmers Open Course. På Äktiskursens kurshemsida så kommer ni först in på kurs-PM. Där finns på sidan en blå länk. Den blå länken kommer till ett Word-dokument som beskriver samma sak. Vi bläddrar igenom och tittar i kurs-PM och då hittar vi beskrivning av kursen, kursens innehåll, vem den är till för, litteraturen som blir hemskickad, hur examinationen sker och hemstudierna, vad de innehåller. Hemstudierna börjar med teoriläsning i boken. Och sedan en inlämningsuppgift. Man kan i den blå länken i kurs-PM komma direkt till teorikapitlen eller beskrivningen. Men den finns också i menyn till vänster. 7 kapitel att läsa igenom. Varav det sista kapitlet är en föreläsning av Captain Ward, IHO. Och den hittar man antingen i menyn under föreläsningar eller via blå direktlänk. När man har läst igenom så ska man göra en inlämningsuppgift, hand-in, via blå länken eller menyn till vänster. På varje kapitel så ska ni med egna ord beskriva det ni finner intressant, det som var lärorikt från respektive kapitel. Minst 15 ord. För exempel, GNSS are dependent on 4 satellites och så vidare. Svenska eller engelska, bägge 2 är godkända. När ni är klara, bläddra längst ner och till höger lämna in enkät. När vi är klara med teoribitarna så ska vi gå tillbaka till tester. Hittar ni i vänstermenyn. Det finns 2 tester. Teorifrågor innehåller alla 39 frågorna. Godkänt gräns kommer till vara 80%. Ni kan göra testet hur många gånger som helst. Ni svarar på frågorna. Bläddrar ner. Och när ni kommer längst ner så kan ni hoppa till nästa sida med frågor. Det här är övningstest och väl på plats så kommer vi att testa 20 frågor skriftligen på plats på papper. Upp i menyn kan man hoppa till vilken sida som helst och vid sista sidan så finns det möjlighet att lämna in testet. Det rättas automatiskt och man får reda på svaret. Som en sista grej så titta igenom instruktionsvideor som en förberedelse för de praktiska momenten och viss knappologiträning. När man känner sig klar med kursen så kan man gå upp under mål och framsteg och se om man uppnått alla målen som gäller för hemstudier. Mål 1 och 4 där godkänner deltagaren sig själv, teoriläsning och video. När alla 4 målen är godkända och gröna är ni välkomna till kursen på plats. Lycka till!